Jag gick till stadens hotell. Jag satt i baren, plötsligt stod hon framför mig. Vad hon var sensationell. En liten blick, det fick jag. Sen gick jag, liksom ett glans. Såg henne gå. Mitt hjärta slog, det tickade och tickade. Och där fanns hon på rum 22. Telefonen jag fick slå nummer 9. Och någon svarade då. Växeln, hallå, hallå, hallå. Växeln, hallå, hallå. Fröken, hallå, hallå, hallå. Koppla mig till 22. Inget svar när hon inte klagar. När jag är ledsen, ursäkta mig till er. Växeln, hallå. Du kan väl stanna hemma, du var ju ute igår kväll. Men mamma, jag vill träffa honom. Ja, men han är inte bra för dig. Förstår du inte, jag tycker om honom. Lasse Holm medley.